Det är en rätt förväntansfull stämning, ska jag säga. Det är många som står i kö. Jag tror jag har räknat, det är nästan 100 personer nu som står i kö. Och man kanske inte pratar politik, men man pratar om allt annat än kanske politik då. Och vi som valarbetare vill ju inte, vi kampanjar ju inte idag, utan vi delar bara ut valsedlar. Tycker du att de verkar säkra på sin sak när de kommer hit, eller är det många som tvekar, tror du, här i vallokalen? Det är svårt att säga, men om jag förstår rätt, bland de rutinerade rävarna som står här, bland Jonas Gransgård som stod här för Moderater innan, så är det många som bestämmer sig, eller några som bestämmer sig på slutet. Och klart, är man trevlig så kan man påverka, men jag tror nog de flesta har bestämt sig innan de kommer hit. Du berättade ju även att du själv har röstat här idag. Hur kändes det? Det kändes fantastiskt bra, både på kommunal, region och riksdagsvalet. Det är skönt att kunna bidra till förändring. Man ser ju här på din utstyrsel vad du har röstat på i kommunvalet i alla fall. Hur kommer det sig att du valde just Demokraterna? Jo, Demokraterna är ett nybildat parti som startade 2017 och jag är medlem nummer 238 eller någonting sånt, tror jag. Och jag vill förändra Göteborg till det bättre. Jag vill att vi ska ha en trygg stad, jag vill att vi ska ha en stad som har kollektivtrafik för göteborgarna, och jag vill att vi har en stad som ägnar sig åt det som kommunen måste göra och inte massa annat, utan tillbaka till den kommunala grunduppgiften, det vill säga skola, vård, infrastruktur, trafik, kollektivtrafik och så vidare.